Idag är det över. Idag vid 12-snåret stod det i alla fall på hemsidan. Jag jobbade så jag ingen aning. Men då var det slut. Då var det slut på Battlefield. Betan. Nu är det bara att vänta till det riktiga spelet kommer. Och läser man lite på bloggar och sånt så säger de att det kommer se bättre ut. Jag fattar inte riktigt hur, men de säger att det kommer se bättre ut. Så då får vi lita på dem. De säger att det här är gammal kod och så vidare. Jag vet inte riktigt. Men i alla fall, jag tänkte bjuda på en liten lite aggressivt spelstil från mig. Det kan ju vara kul att köra lite aggressivt ibland. Använder den här nya snipen som jag låste upp relativt nyligen, plus min Uber-picadol som jag tycker om att skjuta folk med. Eller ja, i spel i alla fall. Jag har ju ingen riktig, så det blir lite svårt. Där kom en jävla lallare som inte riktigt visste vad han skulle. Han såg inte mig i alla fall. Och där inne sitter några. Ja, som sagt, det gäller att man är lite smart i det här spelet. Och tyvärr så har ju inte den här squad-funktionen funkat speciellt bra. Så man har ju liksom inte riktigt, kunna köra squads. Annars så är squadet, det är ju liksom nästan måste för att spela Battlefield, känns det som. Visst, man kan kuta runt själv och verka cool och ball och wow, nu jävlar ska jag skjuta dig in, jäkel. Passar du när jag kommer och klår dig på näsan? Champagne-kunk. Men det är ju inte alls säkert att det kommer gå bra då, liksom, det vet man ju inte. Det känns ju som att det är lite flip-flop, liksom. Ska bli det bra eller blir det dåligt? I alla fall, så jag känner att, ja, jag vet inte. Här kör man ju ganska solo då, när inte squad-grejen funkar. Men det kan ju vara lite kul det också. Där har vi en jäkel. Det var inte jag som sköt han. Ja, nej, alltså jag tycker om bolt action rifles egentligen på sniper. Alltså jag är inte så förtjust i det här automatliknande snipergeväret. Det känns ju, som sagt, så man inte har någon riktig chans när man kommer i såna där lägen. Så jag tänkte, vi tar väl och byter lite, kör lite med umpen. Umpen gillar jag, umpen alltså. Som sagt, ni som känner till hur jag spelar vet att jag gillar umpen. Men inte än. Först ska vi skjuta lite sniper igen här då. Jag får med att det går. Oj, hur ska jag fixa det här då? Jag står här och tittar på den här fina. Oj, där har vi en. Kom igen. Oh yes. Sweet muscle flash. Oj, där kommer till. Aj. Oj, jag tog han också. Ja, jag känner mig lite epic på Picadola, så känns som att jag vet hur man ska hantera det där då. Och det är den man får dra fram när de kommer så där nära. Visst, snipergeväret är väl bra på sina sätt, men jag tycker ändå att pistolen är bra att ha alltså. Här är som sagt förra grejen som jag la upp, den här hela matchen. Där såg ni från andra hållet hur man liksom försvarar den här B-punkten, visar jag mest då. Den finns på min Facebook-sida. Det finns säkert någon länk här nere någonstans som ni kan klicka på om ni har lust att se den. Tyvärr så kunde jag inte lägga upp den för, det var ett jävla bluffföretag som säger att de har rättigheterna. Jag vet inte riktigt hur det funkar, varför vissa kommer igenom och vissa inte. Vi får se om den här kommer igenom. Kommer den inte igenom så, kommer den inte igenom så får ni inte se den. Eller jag lägger upp den på fejan då kanske, tror jag. Som sagt, jag är ju inte så mycket för den här geväret så, men oj, där kom den bomben, RPG. Och boom. Vi skjuter tillbaka. Vi fightas tillbaka och där blir vi skjutna igen. Ja, nej, nu är det dags. Nej, jag kör med den där igen alltså. Oj. Det här är lite kul. Det här är faktiskt lite roligt. Nu tar jag ett vapen här. Där ligger han. Oj, där tog han så. Bra, toppen. Och nu är det plötsligt så. Oj, där kom någonting. Vänta, vad är det där? Va? Shit! Nej, fan. Oj, geväret fick lite spasmer där. Det är ofta gevär får dödsryckningar i spel. Alltså de flyger omkring och ligger och konstigt. Alltså jag har spelat det här ganska mycket, men inte sådär överdrivet supermycket. Men det är inte så himla ofta faktiskt som jag har sett de här långhalsarna. Men när jag spelade häromdagen så då fick jag faktiskt se en.
långhalsen. Och det var lite kul att se när han kröp runt där. Jag kanske kan klippa in om jag ser om det går, kanske kan jag klippa in den här på den här filmen här, så att säga, efter jag spelar klart den här matchen. Det kanske jag ska göra det, tror jag. Men som Assault här då, som även har sjukvårdsgrejer, så gäller det att hålla sina medspelare vid liv helt enkelt. Inte det lättaste alla gånger, men det gäller som sagt att vara jävligt på och köra stenhårt. Den här matchen lade jag upp mest för att det här var typ en av de sista matcherna som jag kunde spela omgångarna. Och ja, nej, det är ju... Oj, där tog jag någon. Nej, men det ska bli riktigt kul när det här kommer ut. Få se vad det är som liksom komma skall. Vad händer där? Det känns som jag står upp där, inte ligger ner. Och ja, där har vi någon som skjuter med någon riktig jäkla hag eller braksak liksom. Fy fan. Ja, vi får se där om. Oj, där vart jag. Vad hände där? Varför? Ja, ju för sig, jag kanske spånar på en polare. Det är väl därför det blir så där. Ja, jag kom väl upp med helt okej. Jag tror det var level 27, tror jag. Jag kom upp som mest innan den här Batman tog slut. Men ja, det är väl liksom helt okej ändå. Nu vart det revival här av någon konstig anledning. Och det är soft. Det var någon som gjorde sitt jobb. Reviva, vet du. Det är inte det allra lättaste. Oj, nu är det någon som skjuter här. Där ute har vi någon. Och nu ser jag någon. Kolla, titta på det här. Det här måste ni se. Jag går ut. Där nu skjuter han. Nej, okej. Det var inte nu. Jag revivar den här snubben. Se att han ligger där. Här står en fiende. Jag revivar honom. Skjuter den där killen med pickadolen. Och så skjuter jag honom med pickadolen också. Det var ju lite epic. Det var ju lite epic. Alltså, det måste ni hålla med om. Shit, alltså. Det är inte alla som kan göra det där. Det är mest Jyrgast Jyrgryg som gör det. Och nu kollar jag hit. Och skjuter den där. Som ni misstänker så kommer det här gå till helskotta för oss. Vi kommer inte vinna den här matchen. Men det kändes ändå som en rätt okej runda liksom. Framförallt när man får så här många Squad Hills. Det är ju underbart. Det ligger den där fegisen när jag skjuter, alltså. Det är lite taskigt. Så, vi ska se. Jag tänkte jag skulle försöka gå andra vändan här kanske. Oj, han dog. Det var ingen idé. Jag tänkte att jag skulle försöka gå runt. Men jag tror inte att jag gör det den här matchen. Nej, det var slut. Tack och hej mina herrar. Nu ska ni få se något kul.